Tidigare tänkte jag att det är någon annan slags personer än sådana som vi. Som är beredda att dö för någon annans frihet. Jag tänkte inte att jag skulle vara det. Jag tänkte inte sådana som ni skulle vara det. Jag tänkte inte att vi i Sverige generellt är det. När du står på Tahrirtorget och har svalt tillräckligt mycket tårgas. När du är tillräckligt orolig för dina vänner som fortfarande inte har medlat sig. När fler och fler kollapsar på gatan framför dig och behöver tas till militärsjukhusen som satts upp provisoriskt på Tahrirtorget. Och när du märker hur medier fortsätter att sprida lögner och förtal. Då kommer du till slut till en punkt när du har fått nog. Och det är en punkt när du inser att några här kommer behöva dö för andras frihet. Och varför skulle det vara bättre om någon annan gjorde det än du? Jag ska prata om samarbete som alla andra här idag. Samarbete, den sorten samarbete som jag tycker är den allra högsta formen av samarbete. Ett samarbete baserat på någonting så starkt, så svårt och så oövervinneligt som villkorslös kärlek. Jag ska prata om varför jag tycker att det är just sånt samarbete som är hemma i vår tid. Och precis som jag sa så var det förra hösten. När jag stod där i folkmassan på Tahrirtorget som jag förstod att just samarbete baserat på villkorslös kärlek, det kanske vi inte bara kan uppnå hemma i vår lilla familj. Utan det kan man uppnå i stora organisationer, hela nationer. Och att samarbetet då blir så starkt att det kan lösgöra hela revolutioner. Och jag anser att anledningen till att vi inte har fullskalig förändring här i Sverige idag, på samma sätt som i Egypten, som en fullkomlig omställning till en hållbar utveckling till exempel, det är inte att vi inte har tillräckligt stora drömmar, utan att det är att vi inte har samarbetsformer där vi uppmuntrar varandra tillräckligt starkt att förverkliga de drömmar som vi har. Idag i Sverige så samarbetar vi ju förvisso på alla möjliga sätt. Men oftast i begränsade grupperingar. Vi samarbetar för att uppnå någonting och få någonting för oss själva som vi inte kan få på egen hand. Och på det större planet så samarbetar vi inte lika mycket som vi konkurrerar. Här konkurrerar vi hellre så att våra små grupper ska få mer än andra grupper. På det sättet så är våra samarbeten idag ofta egoistiska. Och de är också ofta villkorade. Vi samarbetar så länge som vi får ut någonting själva av att samarbeta. Sen slutar vi att samarbeta. Och jag vill mena att det här inte duger längre. Av minst tre anledningar i vår tid. Och den första anledningen är att allt för många helt enkelt kommer dö om vi fortsätter som vi gör idag. Vi har varit så framgångsrika i att skapa ekonomiska samarbeten. Att vi nu med dagens ekonomi kommit på total kollisionskurs med vår egen planet. De mest livsavgörande resurserna som vi har, de är ändliga. De är knappare än någonsin och de ska räcka till allt fler. Och då kan vi fördela de här på två olika sätt. Antingen konkurrerar vi om dem som vi brukar göra. Då kommer allt för många fortsätta att dö. Eller också så kan vi börja att fördela. Att börja samarbeta om det som vi har gemensamt. Och det är någonting helt annat. Då kan vi inte bara samarbeta för egen vinnings skull, utan av en kärlek till andra. Men det är också att samarbeta villkorslöst. Som öppnar upp för att vi ska kunna bli rika på riktigt. På det som också kan göra oss mycket rikare än pengar och prylar. I materiella värden. Som passion, eller kreativitet, eller frihet, mod, vänskap och så vidare. För din frihet känns ju på ett helt annat sätt. Om du vet att jag kommer kämpa för den villkorslöst. Jämfört med om du vet att jag när som helst kan ta den ifrån dig. Och slutligen så behöver vi det där villkorslösa samarbetet, tror jag. För att kunna misslyckas alla de där tusen gångerna som vi behöver kunna misslyckas. För att kunna hitta de nya svaren för vår tid. För vi har ju det gemensamt att vi ska göra om hela ekonomin i grunden. Samtidigt som ingen har en himla aning om hur det ska gå till. Och då räcker det inte med villkorade samarbeten. Där vi håller upp fasader och låtsas som vi har koll på läget. Eller som vi bara samarbetar precis så länge som vi vinner på det kortsiktigt. Då behöver vi samarbeta genom alla de där tusen misslyckandena. Hela vägen tills vi hittat en lösning. Villkorslös kärlek, kanske ni tänker. Samarbete på villkorslös kärlek.
fortfarande kopplat mest till familjen. Jag skulle vilja börja med att dela med mig av en liten glimt från mitt mörka förflutna. Här är jag 4 år. Min pappa byggde fioler och jag ville spela fiol. Och mina föräldrar valde då att göra min dröm, mina mål, till sina egna drömmar och sina egna mål. På det sättet som man gör någon annans drömmar och mål till sina egna när man älskar någon villkorslöst. Det var ändå naturligtvis en ganska stor uppoffring, kan jag tänka mig. Alla ni som har hållit i en fiol vet hur många timmar det låter förfärligt innan gnisslet kan bli någon slags ljudmusik överhuvudtaget. Och de hade ju kunnat lägga upp det här samarbetet på olika sätt. De hade kunnat villkora det. Så att det skulle åtminstone finnas en gräns på eländet. Säg, om du inte sätter Vivaldis Amor-konsert på nästa försök, då är det slut nu. Men istället så lät de mig försöka hur länge jag ville. Och till slut så blev jag bra. Eller så hade de naturligtvis kunnat konkurrera. Pappa hade kunnat säga, ska vi battla? Vi spelar och den som spelar snyggast och snabbast, den får en andra lördagsgodis eller någonting sånt. Och det finns fortfarande de på fullaste allvar som tror att konkurrens, det är det bästa sättet att nå utveckling. Tack gode Gud, tror inte min pappa det. Och jag lovar att all den utveckling som konkurrens kan ge, den kan kärlek ge tusenfaldigt. Men det var som sagt senare i revolutionens Egypten i höstas förra året som jag förstod att det inte bara kan vara samarbete baserat på kärlek i det lilla, utan också i det stora. Jag och 2 vänner åkte ner dit i november. Dels för att försöka bidra till att Sverige skulle öka pressen på militärrådet som fortsatte tortera sitt egen befolkning. Men vi ville också spela in en film om vad som händer inuti en person som bestämmer sig för att göra revolution. Jag hade blivit nästan besatt av den frågan. Vi har ju alla så mycket som vi drömmer om. Och samtidigt så mycket saker som håller oss tillbaka, oavsett om det är strukturer, normer, rädslor, inte vet jag. Och jag ville försöka förstå vad som hade fått så många att samtidigt trotsa allt det som hållit dem tillbaka och ge sina drömmar en chans. Jag mötte bland de modigaste personer som jag träffat i hela mitt liv. Som Ahmed, som bygger upp hela städer, 100% säkrade med förnybar energi om dagarna. Där det tidigare bara fanns öken. Som om eftermiddagarna åker och bygger upp ett av alla de partier som nu finns. Där det tidigare bara fanns ett fåtal korrupta. Och som efter det på kvällen åker ner till Tahrir-torget för att demonstrera. Tillsammans med tiotusentals, hundratusentals, ibland miljontals andra på Tahrir. Tahrir, torget där det en gång växte gräs. Och där de sovit fler nätter de senaste åren än i sina egna sängar. De gör det inte av egoism. För du är inte villig att dö för någon annans frihet av egen vinningsskull. De gör det för att de försöker bygga någonting större. Ett Egypten där alla ska kunna leva i fred och frihet. Och i sin kamp har de också hittat en ny och en större kärlek till varandra. De kommande dagarna så blossade plötsligt andra vågen av revolutionen upp. Och Kairo förvandlades till någonting av en krigszon. Det var då jag märkte hur revolutionen heller inte bara påverkade dem. Utan hur den också började bli en del av mig. Vi försökte rapportera allt som vi kunde. Och de kommande dagarna sprang vi upp och ner mellan hustaket där vi bodde och hade wifi. Och Tahrir-torget för att försöka rapportera hem till alla svenska medier. Jag hade egentligen en grov journalistskräck. Men den försvann på något himla sätt. Och efteråt har jag försökt förstå vad det var som hände. Som gav dem där nästan superkrafterna. För jag vill lika väl när jag är hemma i Sverige. Och ändå så tror jag att jag inte hade gjort på samma sätt här. Och det jag kom fram till var att skillnaden var inte att jag för första gången ville göra allt som var i min makt. Skillnaden var att jag för första gången befann mig i ett politiskt sammanhang där alla lät mig göra det. På det sättet så är revolution som ett enda gigantiskt grupptryck. Men istället för ett grupptryck som begränsar dig, som säger vem tror du att du är, försöker du vara märkvärdig, så är det ett grupptryck som är det mest frigörande du kan tänka dig. Det är som att alla skriker till dig att du ska köra på dina drömmar och göra allt i din egen makt. Man är inte snygg när man gör nya saker.
Och jag lovar att ingen är snygg som gör revolution. Men ändå så var vi vackra och värdiga att kämpa för i varandras ögon. Och det är ett samarbete som ger styrka. Samma styrka som mamma och pappas villkorslösa kärlek hade gett till mig när jag var liten. Och det var en väldigt speciell känsla att få omsätta omtanke för andra människor och andra människors frihet i praktiken och i handling på ett sätt som jag fick göra där och då. Jag åkte hem till Sverige och politiken. Vi åkte hem till Sverige och politiken. Och efter nyår så kom kallduschen. Sverige beväpnar världens värsta diktaturer. I Egypten så hade det stått Made in US på de tårgasbehållarna som var där. Men det hade lika gärna kunnat stå Made in Sweden. Och en kväll satt jag hemma hos min kompis Sandra och svor av och grät om vartannat av utmattning och förtvivlan. Då hade vår egen statsminister just sagt att han aldrig skulle darra på manschetten. För det som ger jobb, det som ger exportinkomster till Sverige. Denna villkorslösa kärlek till det egoistiska i sin mest fruktansvärda form. Och jag fortsatte vräka ur mig. Ibland skulle jag ju bara vilja starta ett eget samhälle, bygga en egen ekonomi. Bortom den där girigheten, där vi kan bidra med det vi kan bidra med och vill bidra med. Och så fortsatte jag så. Det låter ganska pretto, men det var ungefär så som det lät. Sandra i sin tur sa, ja men det har jag och mina kompisar velat göra länge. Vi skulle vilja bygga upp någon så här, ett ställe där vi kan testa nya typer av ekonomi. Vi behöver bara ett hus. Jag stirrade på henne och sa, jag kanske har ett hus. För ett år innan så hade jag blivit erbjuden att ta över vad jag tycker är en av de vackraste platserna på jorden. Lindsberg heter det och ligger i Dalarna. Det är ett stort hus som alternativrörelsen haft och levt och verkat i decennier. Och här har idéer fått utvecklas till det som också är delar av vår ekonomi och vårt samhälle idag. Men nu så behövde de någon som tog över. 2 veckor senare så hade vi gjort det. Och nu har vi hela sommaren börjat bygga upp ett hus för visioner och verkstad. För framtidens samhälle och ekonomi. Ett hus där vi ska ge för att ge och inte för att ta. Ett hus som ska genomsyras helt och hållet av samarbete baserat på villkorslös kärlek. Och ett hus för allt som gör livet värt att leva. Och ibland så är det lätt att falla tillbaka i gamla mönster och börja se till sitt eget. Men ofta så lyckas vi. Och det som händer då är att hela huset fullkomligt genomsyras av givmildhet och generositet och mod. Och att det också får mig, alltså det ger mig som en fysisk reaktion. Det som händer är att det är som att mitt ego får tillräckligt mycket kärlek för att kunna släppa taget. Och det är då jag kan koncentrera mig på att börja bygga någonting som är större än mig själv. Lite grann som den där jazzviolinisten som till slut slutar göra egotrippade solon och börjar lyssna på de andra, slutar ögonen. Och de börjar spela musik som liksom är som ett helt moln ovanför oss istället för att vara för dig. Jag menar att det är det här som alla de bästa samarbetena har gemensamt. Att vi lyckas få till ett sånt samarbete att vi kan släppa egorna och skapa någonting som är större än oss själva. Nu kanske du tänker att så här, ja, det är ju lätt att säga. Och det är ju lätt att göra i sitt eget lilla hus, i sin egen lilla värld. Och det är naturligtvis en helt annan sak att göra det i samhället och i ekonomin som helhet. En helt annan sak. För vi ska sluta konkurrera och börja dra åt samma håll. Men vilket håll? Och vi ska ha högre ambitioner. Men vilka ambitioner? Och visst kan våra företag jobba för att öka vinsten. Men är det allt vi drömmer om? Vad är det vi drömmer om? Och om vi vet vad vi drömmer om, varför ska vi då hänga av oss våra drömmar i kapprummet innan vi går in och vinstmaximerar? Men om vi skulle lyckas vrida runt våra företag så att de slutar att ha vinst som målet och börjar se vinst som ett medel bland andra för att skapa någonting större än oss själva. Ja, det är ju en sak. Men hur vrider vi runt hela systemet
så att allt ifrån lagstiftning till politiska incitament börjar samarbeta med de som försöker göra genuint bra saker. Idag är det ju, samarbetar det ju fortfarande bättre med de som försöker utnyttja andra och lämna kvar sin skit. Svaret är att vi inte behöver ha hela strategin för att kunna börja. På Tahrir hade de inte hela strategin för att de skulle göra revolution. De hade en riktning och de fick till ett samarbete där allting var värt att försöka. Och allting tilläts försökas och testas och provas. Och om vi kan ta samma riktning till våra företag och våra organisationer och vi där kan skapa ett sådant samarbete där det är tillåtet att försöka om så 1000 gånger. Där vi kan få till ett samarbete baserat på villkorslös kärlek om än i det lilla. Då är vi igång. Då har vi en riktning.